Nu är jag snart på Durier Hut då. Det är någon där som ligger på ägarna. Så imorgon är det alltså upp på Bionnassay och så kör jag Bionnassay-traversen till Quartier-dom. Jag måste ärligt inrymma att jag ser fram till domen. Quartier. Bye bye. Jag trodde fan med det skulle hålla. Det här måste jag faktiskt laga igen. Där borta är hytta. Vi har hållit på i 7 timmar. Och det var det var estimert. 7 timmar. Så det har varit mycket jobbing. Det här är det lösaste steinen jag har varit borta i någon gång. Lösaste fjället, okej. Nu satsar vi på den här hålen. Satsar vi på den här hålen som fan. Så bra med stopp och knut, vet du. Stoppa fan med. Det är bara kommer så på jävla skummat där va. Så helvete, smidlöst. Första gången jag brukt tauet mitt och jag med kom det typ bra till nytta. Det har aldrig gått upp den här vägen. Fy fan. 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 Fy fan.